Hej på er och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Det är Kristi himmelfärds dag idag. Vi har haft en sån jävla kaosmorgon. Alltså Fenja är i en sån otrolig trots ålder. Och det här började ju liksom, ja men typ när Idun föddes. Eller när vi kom hem med Idun. Och jag vet liksom inte riktigt om hon hade kommit in i den trotsen ändå. Hon är ju 2,5 nu typ och så. Eller om det liksom är den nya familjekonstellationen och liksom rutinerna som inte riktigt finns. Och allt sånt som är nytt liksom. Om det är det som skaver hos henne eller om det faktiskt är bara vanligt trots liksom. Men hur som helst så hoppas jag att det går över, för det är inte enkelt hemma hos vår familj just nu. Hon är bara så här allmänt missnöjd, hon är så arg, hon slåss och hon riffs och hon sparkas och ja men gnäller. Alltså gnäller otroligt mycket. Och Fenja har liksom inte varit ett sånt barn innan. Alltså det känns som någon har bytt ut vårt barn. Vi har fått någon annans skitunge. Och det är svårt att veta hur man ska bemöta henne och sånt där. Så faktiskt förra veckan tror jag det var, när BVC var på hembesök hos oss. Så slutade det med, för de var ju där för att träffa Idun liksom. Men det slutade med att jag och Fredrik satt och liksom bad om rådgivning för hur vi ska hantera Fenja istället. Sen är hon världens härligaste ändå liksom. Men de här små stunderna av utbrott blir väldigt påtagliga. Och som sagt, när man liksom inte är van. Vi har typ inte haft en enda motgång med Fenja. Alltså verkligen ingenting. Och alla andra har ju, alltså folk har ju varit arga på mig, avundsjuka för att vi har haft en så enkel, gud vad skit det är. Nej men en så enkel dotter liksom. Så ja, det är kämpigt. Det var inte meningen att börja den här vloggen med att gnälla. Jag vill ändå vara transparent. Jag vet ju att ni är många föräldrar som tittar, både med småbarn själva och som har äldre barn och som väntar barn. Så ja, det är fan inte alltid lätt att ha barn. Hur som helst, jag och Idun är iväg på egen tid. Vi vilar öronen från Fenja. Vi är utanför Rusta. Och tanken är att jag ska in här och köpa diskmedel, tvättmedel, diskmaskinstabletter, disktrasor. Allt sånt svintråkigt som man behöver till hemmet. Och bredvid här så ligger granngården. Så jag funderar på om jag ska dit och köpa lite jord och kanske någon blomma till uteplatsen. För Fredrik är ju ledig idag, så vi tänkte att vi bara skulle ha lite så här hemmafixardag. Nu är ju halva dagen gått, den är 11 nu klockan. Ja, jag vet inte hur mycket vi hinner med. Men jag tänker att jag köper det i alla fall. Och hinner jag inte fixa det idag så kanske jag kan fixa det i morgon istället. Men nu drar vi in på Rusta. Jag, Idun, ni, vi går. Jag var precis på granngården med en snabbis och vem fan visste att det var så jävla svårt att välja jord. Alltså de hade 45 olika jordpåsar att välja mellan. Hur ska en rookie som jag veta vad jag ska för jord när jag ska typ plantera pelargoner? Ja, då fanns det pelargonjord. Så där var i och för sig rätt enkelt då. Men det blev ingen pelargonjord, jag tog någon planteringsjord. Men det var så himla mycket val. Herregud, jag har varit helt slut av mitt jordväljande. Men, alltså vad, det var skitsvårt att välja jord. Men det blev planteringsjord. Och sen så var det 4 stycken, jag tror, vita pelargoner. De har inte riktigt slagit ut. Men jag tyckte mig se på knopparna att de såg vita eller åtminstone väldigt ljusa ut. Så jag hoppas att jag har tagit vita pelargoner. 2 stycken hade börjat blomma, så de vet jag. Och sen så, det här vet jag inte riktigt vad det heter, men en sån har jag tagit. Och
och sen lite såna här, vad ska man säga, som är lite mer täckande, liksom låga. För jag har ett en skål, eller man ska säga, som jag har på vårt bord på uteplatsen. Där jag tänkte liksom göra ett litet blomsterarrangemang då med tre stycken olika blommor i. Men nu är vi färdiga. Idun har, peppa peppa, sovit igenom allting. Så det vi har kvar nu är endast att handla på mataffären. Vi ska köpa torsk och chorizo, tror jag. Så jag tänker vilken affär det är minst folk i. Klockan 12 en röd dag. Alltså jäklar vad alla håller på med fix. Både på Rusta och i Granngården så var det helt sjukt mycket folk. Men det är fint väder. Det börjar närma sig sommaren. Så man förstår ju att folk vill pyssla hemma liksom. Påsar av olika slag. Massa olika sorter. Mångusrumballer. Diskmedel. Sköljmedel. Vattenmedel. Diskmaskinstabletter. Diskdator. Jag köpte även kylklampar. För det behövde vi. Våra var borta. Jag vet inte vart de kan ha tagit vägen. Och sen så hittade jag de här på Rusta för... jag tror de kostade 69. Så det var ju ganska prisvärt. Sen är vi kanske inte den absolut rejälaste, men ändå helt okej lock på liksom. Sen jag fick en vattenflaska. Jag fick en svart och Fredrik fick en grön. Och så en picknickväska. Kunde jag inte låta bli heller. Vill du trycka på knappen, Idun? Ja, nu vill jag, mamma. Tack! Bra jobbat! Jag och Idun är på väg upp till förrådet för att vi ska hämta ner lite krukor. Fredrik bar upp en massa krukor. Men jag insåg att jag behövde en extra. Och den hade redan hamnat i förrådet. Men det går bra, älskling. Alltså jag fick en chock när jag kollade in i vårt förråd. Vi måste rensa där. Jag har sagt det. Jag vet, men jag har inte varit där uppe när jag varit gravid och sånt. Bra, du hjälper mig. Vad duktig du är. Jättebra. Vi ska plantera blommor du och jag. Det är fint här. Jag har den här som trädgårdshandske. Bra, Fanny. Yay! Vad du är bra på det där. Ska lägga lite jord här då. Bra. Får du fylla upp här på kanterna då? Mm. Jag kan lite här i mitten också. Perfekt. Där tror jag kommer bli jättefint. Den här hade små vita blommor på sig också, så att det blir vitt tema. Här kan du köra ner. Jajamän. Perfekt, Fenja. Så där någonting. Ska jag vattna den och ställa den på bordet där. Jag hittade även en korg med lite filtar och kuddar och sånt där som hör till uteplatsen. Och så planterade vi ju den. Och även i den. Och lite så. Jag hade behövt skölja av här och ta bort Fennys badkar. Så det ska vi göra också. Den här stora korgen från Rusta hade vi på vinden. Även med filtar från Rusta och kuddan är också därifrån. Eller inte den orangea, den är från H&M. Thank you.
vi tog oss hem till mamma. Så vi ska käka lite lunch här. Jag ska få lite avlastning. Och ja, hänga lite helt enkelt. Så jag har med mig mitt rymdskepp här. Alltså den här vagnen är den... Hej! Den ultimata packåsnevagnen. Kom mamma med hissen? Ja. Och det är trappen med mormor. Nej men jag har så mycket saker i den här vagnen. Det är helt, helt crazy. Jag är så nöjd med den. Och så lilla Itun i sitt babyskydd här. Vi är hemma igen. Och jag tänkte köka lite mellanmål. Vill du ha något till mellis? Vill du ha lite yoghurt? Vill du ha majs till henne? Vill du ha majs till mellanmål? Ja. Det vill du? Ja. Ja, majs är väl bättre än ingenting. Vill du ha majs till henne? Ja, majsi. För när jag åker upp sig på så mycket konstiga saker, just nu så är det majs. Hon har haft en lång period med äpplen. Och nu är det majs hon ska ha, så sitter hon och äter dem en och en. Var ska vi lägga majserna? Vill du ha dem på en tallrik eller en liten burk eller? Ska vi lägga lite majs i pippikoppen kanske? Kom här, städa på golvet. Så. Sitter hon så här. Så knäpp. Jag såg att jag hade fått någon form av svans här bak. Min skjorta, jag har liksom suttit ner i soffan hos mamma och förmodligen format den lite. Så jag tänkte att jag skulle stima skjortan lite. Våra vänner Andreas och Sara kommer hit på lite middag. Vi ska grilla tänkte jag säga, men det ska vi inte. Men vi har ju plockat fram murikan som jag sa, men tydligen heter det morika. Morika, jag vet inte om det var finst typ. Men den har vi tagit fram i alla fall. Och den ska vi göra lite kött och grejer på senare. Och sen så kommer de hit med sina barn. Så det blir väl fullt ös. Så det blir mysigt. Men ja, som sagt, jag tänker att jag stimar min skjorta. Och alltså jag sminkade mig så otroligt mycket idag. För att vi sov så dåligt och planen var att jag skulle till mamma idag på lite myshäng. Och det första hon sa, hon bara, men gud vad fräsch du ser ut. Och då tänkte jag att jag har lyckats. Jag lyckas lura någon. Nej men vi sov så dåligt. Jag berättade igår att Fenja är trotsig just nu. Och hon har börjat med en ny grej, att hon går upp på natten. Hon vaknar runt... Men så mellan typ 1 och 2. Och sen så tar hon sin stol. Sin matstol. Drar ut den här i köket. Hon är uppe i skafferiet. Vi har liksom vårt snacksskåp där uppe. Hon för mikron. Taktiskt för att liksom hon såklart inte ska kunna nå. Men då ställer hon sin stol här. Hon når ju inte ändå. Men hon försöker. Så vi har liksom vaknat flera gånger av att vi hör att hon liksom släpar sin ganska tunga stock liksom stol. Ja. Och sen att hon öppnar och stänger skåp och lådor och så här prasslar i sin låda. Hon har ju alla sina typ plastgrejer i den här. Så att tallrikar och muggar och grejer. Så vi hör hon så står och rotar där och håller på. Ja, hon är uppe och vandrar. Och så har hon liksom aldrig gjort. Hon har ju sovit hela nätet sedan hon var 3 månader utan uppvaka. Så jag fattar inte vad som händer. Hon är verkligen helt jäkla bananas just nu. Så hon, ja, men hon är uppe och nattvandrar och har sig. Jag öppnade en San Pellegrino här. Idun, ska vi gå och stima min skjorta? Den här... Placeringen kändes lite märklig av Fennys docka. Gud, jag gillar att de verkligen är exakt lika stora typ. Men fy, vad obehaglig. Är du så här liten? Får vi lägga den där?
Men gud! De är exakt lika stora. Du har lite större huvud du. Nej men gud. Det är som en liten docka, älskling. Va? Titta, en kompis. Bajsar du? Titta, en kompis till dig. En läskig. Åh, vilken ful. Ful rackare. Det slutade med ett litet ombyte för min del. Det var så himla varmt. Ja. Är du hungrig? Fredrik kom precis hem och han håller på att rengöra den där morikan. Så vi kan steka lite kött på den sen. Hej, hej. Hej. Jag har precis dig. Men har ni sett något finare? Jag har fått en blöjkarusell. Åh, men det är ett paket i. Det missade jag. Så fin. Gud, jag är typ inte förstörd. Jag måste ta en bild på. Vart la jag i den? Håller du i den? Håller du i den? Jag glömde bort vart jag la den. Alltså jag har nog fått lite färg idag. Men det är dags att avsluta vloggen. Två väldigt mysiga dagar fick ni följa med på. Vi har som sagt lite kaos här hemma just nu. Men det var det. Vi kämpar på. Nu har varit mysigt att hänga lite med mamma och med kompisar och sådär. Det behövdes. Hur som helst. Tusen tack för att ni tittade på den här vloggen. Glöm inte att tumma upp. Glöm inte att prenumerera. Det kommer en ny snart igen. Så ha det så bra tills dess. Puss och kram.